Jag är en 74-årig pensionär som bor i Karlskoga. Jag är transvestit och så sent som 2005 beslöt jag mig för att gå ut och tala om det för omgivningen. Jag är heterosexuell. Det är ju transsexualitet man talar om då, att man tycker att jag är i fel kropp och jag är i rätt kropp helt klart. The fight for peace and freedom shall go on. Jag dansar bara med damer. Farfar, hårmössan. Skägget växer, skägget växer, skägget växer. Läppstiftet. Jag dansar bara med damer. The fight for peace and freedom shall go on. Det här var det lördagsnumret. Och nej tack, jag dansar bara med damer. Var någonting som jag svarade en man som ville bjuda upp mig. Och det var en mycket besviken man som gick därifrån. Det är svårt att säga när jag kom på att jag verkligen ville göra det. Men att jag tyckte om att göra det går tillbaka nästan hur långt som helst. Det kan gå 3, 4, 5 års ålder någonting. Jag beslutat mig för att gå ut och i slutet på augusti 2005. Så eftersom stan är liten, den gammal bruksort, så tänkte jag att det ska inte behöva pratas här. Vet du, har du sett, har du hört? Utan jag tänkte jag går ut helt och fullt. Så jag gick till bensinstationen, så tänkte jag inte på kortet, jag kan betala kontant. Och så sa jag till killen där, du, jag har gått ut, jag är transvestit. På ett par dagar hade jag varit överallt jag brukar gå på samma sätt. Det var otroligt positivt överallt. Min fru var avliden sedan ett antal år. Mina 4 barn ringde jag och berättade för. Och de sa, mår du bra så mår vi bra. Vi ser kappa Lindex. Det har besök av mina barn, har jag inte peruken även om jag klätt så här, eller barnbarn. Barnbarnet 3 år påminner mig. Farfar, hårmössan, vi skulle gå ut. Skor är ju inte det lättaste att hitta i den storleken som jag har, men jag har lyckats att hitta några i alla fall. Jag har en lätt fuktande kräm direkt efter rakningen på morgonen. Jag måste ju raka mig regelbundet i alla fall. Det går inte bort bara för man anser sig vara transvestit. Skägget växer. Jag tog beslutet. Jag går ut nu. Är det så att det inte passar för någon annan så är det upp till dem. Och jag får förmodligen veta vilka som är mina verkliga vänner. Och som slutsats av det måste jag ju konstatera att så många vänner som jag har nu har jag aldrig haft förut. Om att våga. Jag skulle vilja säga det att våga. Att våga. Det är att förlora fotfästet för en liten stund. Att inte våga. Det är att förlora sin själ.